Steinbolt, du har något som är mitt och jag ska ha tillbaka det. Jag vill inte vara känd som någon sorts jävla snåljobb som inte delar med mig, men mitt titelbälte, det ger du fan i. Jag jobbar som ett jävla rövhål en hel kväll för att lägga rabarberna på det bältet. Alltså guld och glamour och såna här grejer, det får din lilla flickvän Don Kalif hålla sig med. Jag vill bara ha en symbol för det hårda jobbet jag har lagt ner. Du kommer in på en groda och en klausul och kräver titelmatch när jag redan är totalt jävla demolerad efter 3 hårda matcher. Det är så här, om du gillar att fiska till exempel, så kan vi göra en sån här liknelse att dra upp en dödsill. Inga konstigheter, det är inget svårt alls. Och det var precis vad du gjorde. Däremot så har du gett ut på lite väl djupt vatten och tagit en lite väl fet baddare på kroken nu. För jag ska jävlar mig dra ner dig i djupet och ta livet av dig. Ja, precis. Det här handlar fan inte om några svårare känslor eller bitterhet eller någon annan skit längre. Utan det här handlar bara om att jag vill avsluta din karriär, förstöra din kropp och ta ditt liv. Du har förgripit dig på GBG Wrestling, på mig och publiken på ett sätt som är fan mig helt jävla oförlåtligt. Nu är det dags för dig att stå rakryggad och ta ditt straff. Och det kommer förr eller senare, för sanningen kommer alltid ikapp såna jävlar som dig. Så, nästa gala utmanar jag dig om GBG Wrestlings tungviktstitel. Allt enligt reglementet. Gör dina bicep curls, käka dina roids. Du lär jävlar behöva dem.